vi sätta oss närmare varandra. Fast nej, det ska man inte. Det har inte. Det håller oss. Ja, vi drar igång en liten vlogg. Klockan är, det är den 17 mars 2020, klockan 13:17, så att ni vet när den här informationen är aktuell, för nu händer det mycket snabbt. Jag tittade precis med ett meddelande från rektorn och han meddelade att det skulle komma ett meddelande klockan 15. Ja, och när man går ut och gör en inspelning och talar om att ett meddelande kommer om 2 timmar, då blir det något viktigt meddelande. Och vi är väl ganska säkra på vad det där kommer att betyda, och det är ju givetvis det här att vi kommer att stänga ner vår campusundervisning. Men övrigt beträffande våra kurser och utbildningar så är allting som vanligt. Ja, det drabbar ju er på campus. Jag har gått runt och pratat med vissa av er idag som jag har hittat här i alla fall. Kurserna rullar ju på precis som vanligt. Vi har inga förändringar vi behöver göra. Det enda är att ni på campus nu då inför examinationer och så vidare behöver se som distansstudenter ett litet tag. Och det beslut som är taget hittills, det är ju fram till 30 augusti. Mm. Och vi räknar inte med någonting annat än att vi kommer fortsätta med det här fram till sommaren då när terminen är slut. Det innebär ju också att vissa aktiviteter, vi har pratat om att det ska komma ett hackathon här, det har vi valt att ställa in. Kommer ju vara mycket den typen av campusaktiviteter givetvis som ställs in. Examensceremoni som kommer här i början på juni vågar vi inte säga någonting om ännu, utan det kommer vi ha ett möte om och diskutera om vi kan hitta en ersättning på det på något sätt eller hur vi gör med den. Mm. Det är det vi vet. Vi vet ju givetvis inte vad som händer i höst heller. Nej. Men så får man kanske, det kanske kommer bli sådana som är lite ovana som kommer att ha olika läraktiviteter i kurser och sådana saker som inte kommer att vara här på jobbet så att säga, eller här på plats i Kalmar och sköta kurser på det viset, så då kanske man får lite extra förståelse för att det blir lite nya länkar och vad det nu kan vara för någonting till strömmande media. Ja. Och jag tänkte som så här, för nu, vi spelar inte in den här vloggen för en speciell kurs, utan jag tänker att vi spelar in den här faktiskt för er som läser utveckling och drift av mjukvarusystem, ni läser webbprogrammerare. Jag kan försöka i huvudet i alla fall gå igenom vad jag har inte hunnit prata med exakt alla kursansvariga, utan till viss del så handlar ju det här om att ni får söka den informationen, vad som gäller för den kurs ni läser. Och så får vi utgå ifrån att alla kursansvariga då tar det ansvaret och ger ut den informationen. Men om vi tittar först årskurs 1, då har vi nu studenter i VP som läser 1DV023. Där fortsätter vi med examination, men vi kör allting på distans precis som vanligt. Så att ni bara följer kursen precis som vanligt med examinationer här i slutet på veckan. Eller torsdag är det väl till och med i den. 1DV600, där det väl inga fysiska träffar inplanerade kvar, tror jag, när jag pratade med Tobias och Tobias och Daniel som körde den kursen. Har ni några tveksamheter i den så hör ni av er till dem i så fall, eller kolla om det står någonting i Slack-kanalen. Det är ju lätt att söka kontakt med dem den vägen. De har inte varit inne här nu heller, så jag har inte kunnat kommunicera med dem den vägen, utan de sitter och jobbar hemma. Tittar vi vidare så har vi 1DV507 som UDM1 läser, alltså Java 2an. Där ska det ju vara någon form av skriftlig tentamen, har jag fått reda på bara för några dagar sedan. Nu är det är en sån sak som är väldigt, väldigt tveksam hur man kommer att göra med det, och det tror jag att man kommer få vidare besked om här vid 3 idag. Där är det också viktigt att ni följer kursledningen. Vad är det som händer? Hur ska vi bedriva det här? För distans bör det redan vara klart hur man gör, så att där ska det nog inte vara några konstigheter. Går vi upp i årskurs 2, då läser webbprogrammerarna den här 1DV527. Du glömde en kurs för ettorna, webbprogrammerarna. 024. Den börjar nästa, jag tog de som går nu. Så om vi går upp till 2an, då har vi först och främst 1DV527 och 1DV612. Alltså de kurser jag och Mats kör och jag och Anton kör. Inga konstigheter i dem heller, utan som vi har sagt till er, vi kör dem helt på distans i slutet här nu. Ni som gör distansexamination campus, om ni inte är vana, testa med någon kompis eller någonting. Bara ringa upp och se så att ni får ljud och gärna om ni har webbkamera. Nu i årskurs 2 framförallt och även i 1 så börjar vi känna igen er till rösten, så det är inte hela världen om ni inte kan identifiera er klart och tydligt. Men gärna webbkamera om ni har det, är alltid lite trevligare. Sådär. UDM i det fallet läser, shit, det har jag glömt bort nu.
UDM2 läser. Jag har inte min dator framför mig. Jag vet att man läser i den här projekt, eller man är mitt uppe i den här kursen som jag tror Mauro har ifrån Växjö. Den är ju samma sak där, jag vågar inte svara exakt för vad som gäller där med slutet nu. Utan håll koll med kursledningen. Jag tror inte där kanske finns så mycket information på Slack och följa, utan då är det kursens webbplats. Samt eventuellt då i värsta fall får ju någon i klassen kanske mejla kursansvarig om man inte får något svar där. Och så borde jag veta vilken den andra kursen är, men det har jag helt glömt bort. Ja, nej, det kommer jag inte på. För treorna. Exjobbet rullar ju på som vanligt. Daniel har gått ut och sagt att nu kör vi allting på distans där i med handledning och så vidare. Arkitekturkursen är väl likadant med Jesper, så att det håller ni koll på där. Sen är det många som läser fristående kurser också, kanske det UDM gör också. Fristående kurser, då, det får man ju ta med vad, med den kursen man läser då. Men de flesta av er läser förmodligen de fristående kanske på distans till viss del. Och då är det ju ganska löst. Det här är ju en situation som drabbar alla universitet och högskolor. Mm. Ska vi säga. Det är inte bara vi nu idag då. Utan regeringen har ju gått ut med den här informationen. Så att det bör hanteras på liknande sätt. Ja. Tittar vi framåt. Så alla kurser som börjar nästa vecka. Det vet vi idag att de kommer att gå på distans oavsett. Där är det alltså. Oavsett om ni är campus eller distans. Ni ska inte ta er in till högskolan efter den här veckan som har varit. Och kanske får vi se om det till och med är så att man ska komma in redan med start imorgon. Men som sagt, det får vi reda på. Men från och med nästa vecka så räkna inte med ens kanske att ni kan sitta i lokalerna. Utan var nog beredda på att hålla den här, vad kallar de det, social distans. Mm. Så ni får sitta hemma, eller om man vill så finns väl givetvis möjligheten att åka hem till föräldrar och sådär. För det kommer inte bli någon förändring i det här att vi helt plötsligt om en vecka eller två nu säger att ni ska komma tillbaka och plugga på campus. Det kommer inte hända, utan vi går väl hem idag. Ja, jag misstänker det. Ja. Så räkna inte med att det kommer att vara någon aktivitet överhuvudtaget på campus för till hösten. Bara lite där, eftersom det är lite speciellt, och det är ni som läser webbprogrammerat två, när ni har de här stora projekten som vi kallar de webbprojekten, där ni kommer att få kunder tilldelade och sådär. När jag och Tobbe har valt ut de här kunderna så har vi valt ut de kunder som har sagt att de kan tänka sig att ha distansprojekt. Så även om det här är ganska stora företag i Kalmar till exempel, så har de ändå sagt att vi kan tänka oss att jobba på distans, och det är ju en viktig aspekt i det här. Då kommer Tobbe säkert att ge mer information på kursintroduktionen som kommer streamas live eller spelas in. Men där handlar det ju om för er att söka kontakt med det här företaget och direkt arbeta upp en plan. Hur ska vi arbeta? Kan vi ses över Zoom, Skype eller någonting annat då och ta det här? För jag misstänker att det kommer inte att vara som så att ni kommer kunna sitta på de här företagen och jobba. Som annars var vårt mål givetvis. Etternas projekt, oavsett om de läser UDM eller VP, ska inte vara några större konstigheter, utan det är ju individuella projekt, så att där är det lätt att köra dem på distans. Mm. Det blir handledningsmöten på distans. Vi kommer få hjälp av till viss del amanuenser här då, Adam och Niklas och lite sådär, kanske Kristoffer också. Men det är distans som gäller. 024 för webbprogrammerarna. Den brukar jag ha, men det kommer jag nog inte ha i år. Nog säger jag, för det är väl mycket som händer nu. Mycket som händer, men det som är sagt hittills är att det blir en extern person som kommer ha den. Lasse Karlsson heter han, som har varit in och kört många kurser tidigare. Men nu kommer det ju bli som så att det här kommer gå fullständigt på distans. Så jag vet inte riktigt hur det blir. Nej. Jag har inte pratat med honom ännu. Nej. Utan jag har tänkt invänta det här beskedet. Ja. Så kommer jag väl få re i det imorgon. Mm. Men oavsett, jag menar, det kan hända att lärare blir sjuka och allting sånt här. Så, jag menar, så har vi alltid en backup, eftersom vi har förra årets inspelning alltid tillgår. Så det borde inte vara som så att det på något sätt kommer att drabba era studier hur som helst. Nej, utan nej. Kurserna kunna komma att genomföras under den här perioden som är kvar över det här läsåret. Så det ser inget hot där överhuvudtaget. Nej, och ni kommer ju, studiemedel kommer ju berättigas på samma sätt oavsett om man byter över här nu från campus distans. Ingen skillnad överhuvudtaget, och regeringen har varit ganska tydlig idag med också att man inte, om ni skulle drabbas rent av studiemedel och så har de planer för det. Men det får ni titta, jag hänvisar till den presskonferensen egentligen som de höll där. Det är ju viktigt nu också att ni
ta till er av den information som finns. Vi kommer inte att mata er med all information som gäller det här virusets liksom, framfart och så vidare. Utan det räknar vi ju med att ni, precis som alla andra samhällsmedborgare, tar till er via de källor som finns. Och jag rekommenderar absolut att följa de här presskonferenserna som är nästan dagligen nu. Då får ni reda på vad som gäller från direkt ifrån källan. Men håll er uppdaterade. Det är jätteviktigt. Vi kommer att se till att hålla er uppdaterade, men då kommer vi att fokusera på det som gäller era studier givetvis och de bitarna. Om det blir några ändringar i någon examinationsform eller hur ni jobbar i gruppprojekt och sådär. Men då hänvisar vi till att håll koll på Slack givetvis. Där kommer jag att försöka vara lite mer aktiv nu då och posta information. Och håll koll på er mail också, för där kan ju tänkas att det kommer ut viktig information den vägen. Sök gärna också den information. Det finns ju en sida uppsatt på lnu.se, även om den har haft lite brister ifrån och till här. Så håll lite koll dagligen på den också så att ni vet vad som händer rent allmänt. Och det är väl det vi kan säga så här långt. Men som sagt, jag tror inte vi ska... Ja, business as usual. Ja, precis. Jag tycker i alla fall om man är van att läsa på distans, för vi rullar på som vanligt. Det är bara att jag kommer inte kanske sitta på kontoret, utan jag sitter hemma någonstans. Ja. Och vi kommer ju ses igen framöver. Så får vi se när det blir. Förhoppningsvis, jag hade tyckt det var jättetrevligt, och givetvis speciellt ni avgångsklasser, om vi hade en möjlighet att träffas här i samband med era examen. Men jag kan inte lova någonting just nu, men ja. Det finns ju möjlighet att träffas även efter det, så att det tror jag inte ska vara några konstigheter. Nej. Men ja, jobba på och ta hand om er, det är väl det vi kan göra. Ha det gott. Hej.